Hur många nävar? Jag brukar ta tre så det blir som en full upp. Är det här en näve? Ja. Hej allihopa! Jul och nyår har passerat. Vi är inne i januari. Jag brukar säga att våren börjar den 1 januari. Lite tveksamt på det just nu. Det är någon minusgrad och det snöar lite. Vi befinner oss vid Motala Ströms ravin, tror jag det heter. Och här finns det enligt uppgift en fuktig lövskog som får tankarna till Amazonas djungler. Men det är kanske lite fel årstid för det. Det ser inte ut så riktigt just nu. Nu ska vi i alla fall ut och ta en liten lunchpromenad här. Hallå där. Men man kan ju lätt se hur det på sommaren här är en djungel. Det skulle vara roligt att åka hit igen någon gång och se hur det ser ut då. Den här ravinen har uppstått genom årtusenden kanske, jag vet inte. När Motala Ström har plöjt sig ner genom berget. Nu för tiden rinner det inte så mycket vatten här för att man har grävt
kanaler bredvid för att leda vatten till vattenkraftverk och sånt där. Slussar och, eller jag vet inte, tänker jag på Göta kanal nu kanske. Här framme anar man en ravin faktiskt. Det ser ganska så brant ut här. Okej. Och tydligen kan Tekniska verken utanför Linköping, som tydligen har hand om det här, de kan utan förvarning, inte så här års antar jag, men utan förvarning öppna dammluckorna uppströms. Så att det står en varningsskylt där att rör man sig i närheten av vattnet så ska man vara beredd på att kunna ta sig uppåt. Det låter lite halvläskigt. Bruma, inte alla. Nej, precis. Det är känsligare då. Här nere i ravinen låg det ett järnbruk tidigare. Jag står och läser på en sån här skylt. Redan på 1300-talet. Och man ser lämningar av dem här också. Här har det ju varit som en liten ränna med en byggd mur. Den ser man liksom där nedanför. Så de här pelarna, eller vad man ska kalla det, var det som byggnaden låg på. Alltså den här byggnaden då. Sån här historia tycker jag är spännande. Nu tröttnade Peter på att vänta på mig. Nu stack han iväg här som en liten get på stigen. Jag hittade honom. Han är där framme. Eller är det nollgradigt? Ja, där omkring. Nu kommer solen. Och boy med ett vinerbröd. Peter drog fram vad heter det, ett sittunderlag här. Och jag blev så glad. Åh, har du med dig kaffe också? Nej. Inga boy, inga vinerbröd, inga bullar. Nej. Nej, bara lite solsken. Bara njuta av solen och naturens härliga energier. Det är nästan som Portugal det här. Då var vi tillbaka till bilarna. Jag vet inte om jag sa det förut, men vi ska åka till en ställplats i eftermiddag. För att det ska bli kallt och snö. Så vi behöver lite el också. Nu har vi frikampat här i... ja, nästan en vecka. Då behöver vi ladda batterierna med el ordentligt. Då har vi flyttat på oss, eller jag har flyttat på mig.
Peter står och jobbar kvar på det förra stället vi var på. Så att jag står nu, har precis parkerat på Vreta Kloster Golfklubb. Så här ska vi stå en natt med el, sån lyx. Det är skönt att komma fram innan eventuell snö kommer och hinna få i ordning allting. De är här och åker skidor, ser jag faktiskt. De har skidspår preparerade på en del av golfbanan. Jag undrade just varför det var så mycket bilar parkerade på den vanliga parkeringen. Jag står ju på husbilsparkeringen. Den mössan blåser lite kallt här, så jag är alldeles röd om näsan. Minusgrader och kalla vindar. Jag är ute och går lite här på golfbanan. Det är första gången vi har stått på en golfklubb faktiskt. De har gjort upp ett spår här för längdskidor. Det är tydligen ett spårområde på vintern. Man kan köpa skidkort. Jag är framme vid bilen igen. Nu ska jag gå in och koka något varmt. En kopp te eller en kopp kaffe. Thank you.
så väldigt, väldigt skönt att vara inne i stugvärmen nu. Jag har lite gasol på, ja det har jag hela tiden nu. Men jag har även satt in min värmefläkt nu när vi står på el. Och inte betala någonting extra för elen, det ingår ju i avgiften så att säga. Jag ska ladda min dator. Den drar en del. Jag har, håller på här och laddar den här jumpstarten. Så att den alltid är full och nyladdad. Laddar min högtalare. Ja. Här är 220-uttaget. Lite snyggt på sidan så där. Jag har alla lampor tända. Det hör inte till vanligheterna heller. För att jag har inte haft fönstren öppna så att säga på flera veckor nu. Jag har ju sånt här silvrigt värmeisolering skydd, ni vet. För att dels är det sånt kallras vid fönstren och det läcker även ut värme där. Så att jag brukar öppna takluckan ibland en stund mitt på dagen, men den är stängd nu också för snart blir det mörkt. Snart går solen ner. Så det känns, jag har trevligt med lampor. Jag har levt med ljusslingor här nu under hela december. Så det är härligt med lite lampor tända. Sån är min vardag. Och jag älskar det lika mycket ändå. Jag skulle inte vara dugg lyckligare i Spanien eller Portugal. Lite enklare skulle det kanske vara. Man behöver inte jaga el. Det är tillräckligt ljust. Det är plusgrader dagtid. Men jag har det precis lika bra här. Och det är en insikt som får mig lycklig. Att jag har kommit så långt. Att jag inte hela tiden jagar efter någonting annat. Ni vet, om jag bara får semester. Om det bara blir sommar. Om det bara blir helg. Om vi bara renoverar köket, om vi bygger en altan, köper en ny bil. Oj. Vad det nu än är man jagar efter som tror ska få en att bli mer lycklig. Det är en illusion. Du kan komma härifrån. Och jag är nöjd med mitt liv. Jag har det jättebra. Nu har det börjat snöa igen. Ett oväder tydligen som är på väg in över Götaland och Svealand där vi befinner oss. Ja, jag vet inte om det syns hur mycket det snöar. Inte så mycket just nu, men det ska tydligen komma flera decimeter om vi har otur. Så himla oskönt väder så det är inte klokt. Kallt, blåsigt och snöigt. Jag ska i alla fall in och låna omklädningsrummet här på golvklubben och ta en dusch. Det ska bli skönt. Nu blir det inte så mycket mer utomhusaktiviteter idag. Jag har i alla fall duschat och är på väg tillbaka till bilen. Och ska sätta mig vid datorn och ja, pyssla med den. Får vi se hur mycket snö det kommer den här gången. I alla fall så är det skönt att stå på ställplats med el och på asfalt. Så vi står i alla fall säkert och bra. Jag var inne hos Peter och skulle kolla vad han gjorde. Vi har inte knappt setts på hela dagen. Alltså, fräker ner. Jättemycket snö. Eller, ja. Kanske har kommit en 15 centimeter.
och det ska fortsätta hela natten. Så vi får se imorgon. Då har jag tagit mig ut för att konstatera hur mycket snö det har kommit. Och jag kan konstatera att ja, det är väl ett par decimeter kanske. Och nu är det minusgrader så det håller på och fryser. Jag vaknade av att plogbilen var här. Och tittar ut och så ser jag att de har plogat parkeringen där uppe. Jättefint. Men det här är mina spår. När jag gick upp till han som kör plogbilen eller traktorn där för att fråga om de ska ploga här. För gör hade de inte gjort det, då hade det blivit problem. För så här ser det ut. Och det är dessutom en lite uppförsbacke dit mot vägen. Så vi hade inte kommit ut här för egen maskin. Det har blivit såna här istappar här uppe igen. Det droppar från dem. Det är inte så kallt ute. Ja, i alla fall så kommer plogbilen och hjälper oss här sen. Jag vet inte om vi ska åka härifrån idag, men hur som helst så måste ju snön iväg innan vi kommer någonstans. Så här är det att bo i husbil på vintern. Oförutsägbart. Och man vet inte vad som händer. Men som jag sa igår, jag skulle i alla fall inte byta bort det till någonting annat. Det är lite spännande att få det att funka. Och jag gillar det. Det var skönt att få plogat. Hela. Nästan. Där vi står. Inte mellan bilarna förstås. Men jag är tacksam att den inte körde in där med sin stora traktor. Nu kommer vi i alla fall härifrån utan problem. Om vi nu ska åka. Det ska bli kallt här nu ett par dagar framåt. Så vi kommer förmodligen stå kvar här. Tack för att ni har tittat. Även denna gång. Och ända hit. Om ni inte redan prenumererar så gör gärna det. Ge mig en tumme upp om ni tycker om filmen. Skriv jättegärna en kommentar. Jättekul. Och ja. Hoppas alla har en bra helg och en bra vecka. Och sen så får vi se vart vi är nästa gång. Hej då!